God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Jag vloggade inte igår för att vi hängde verkligen bara på hotellet. Vi var lite slitna över att ha varit på Lanarka. Cause we're weak. Så att vi tog verkligen bara en dag och solade här på hotellet och verkligen chillade, läste bok och sånt här. Och kan ni se, har man fått lite färg eller? Am I approved? idag däremot så ska vi försöka be oss iväg på lite roligheter. Men allting hänger på våran taxisnubbe George. Älskar George. Den enda mannen som inte har approachat oss är nasty. Så vi backar George. Också han i hotell antingen. Ja, han är också snäll. Eller ja, vi har bara pratat med honom en gång. men i alla fall, vi tänker då att vi ska försöka ta oss till Ayia Napa. För det tipsade George oss om, att det tar typ 30 minuter och han kan köra oss dit. Så att det är planen för idag, att vi kan vara där lite över dagen, sola, bada, gå runt, kolla och så. Men vi vet inte när George börjar jobba, det är det. Men han måste jobba den 8:30. Snälla, ja. Inte ja, verkligen. Nej, men vi ska käka lite frukost, ringa George och be oss mot Ayia Napa. Här och ta ut cash, och det var så kul för när vi gick ut från vårt hotell så ser vi George komma springandes mot oss. Han skulle köra något flygplats eller någonting, så att han ska skicka en kollega och han kan inte ta kort som George kan, så att vi håller på att ta ut. Eller tycker jag accept? Accept, ja. Okay. Ja. Så att vi behöver cash och så ska vi köpa oss en liten vatten och ha på resan dit. Vilken tycker vi är söt? Man får typ ta någon med blå dörr eller något. Alltså de här tycker jag är fina, men de är lite större. Ja, jag vill inte ha något alltså gigantiskt. Cypress. Den är ju söt. Ett litet ägg. Den var fin också. Ja, den var fin. Ja, men en sån tycker jag i så fall. Halv ett och vi är då på Nissi Beach och vi har varit här nu ett tag och alltså det är verkligen så härligt. Dock är det jättemycket folk och nu vid 12 typ så kom det ännu mer folk. Så det är verkligen proppfullt, så det är inte så här skitkul, men det är väldigt nice i alla fall. Sanden är liksom så fin och ljus. Vattnet är verkligen turkost, så att man njuter verkligen, och vi har köpt oss en cola nu och chips och jag håller på att läsa min bok och det är verkligen väldigt mysigt. Only for rent. Kolla! Det är typ olagligt att lägga sig här i nu. Duscha först. Nu är det dagen efter. Vi var på Ayia Napa. Det var ju verkligen alltså, så
Härligt, ni såg ju, det var så drömmigt. Det var vit sand och allting, alltså wow. Turkosvatten. Men sen så filmade jag ingenting mer den dagen, eftersom att vi bara låg på rummet och vi åt mat, vi beställde mat, kollade på Dahmer, vi kollade på YouTube, vi tjötade, vi facetimade med en av mina kompisar. Alltså vi hade det bara jättemysigt och pratade. Alltså det tjötades mycket. Jättemysigt var det. Men i och med det så fanns inte riktigt så mycket att filma för er. Och idag så har vi varit och solat hela förmiddagen och fram till lunch. Vi har ätit lunch och nu har jag tagit en dusch. Och Felia håller på och ska ta en dusch nu. Och så ska vi in till Lanarka Mall. Alltså ett köpcentrum. Och kika där. Det ska faktiskt bli superkul. Jag är väldigt taggad på detta. Och bara gå runt och strosa och glo i butiker. Alltså det är jättemysigt liksom. Och kul att hitta på någonting. Så att vi kommer att ringa George, våran älskade George. Så ska han köra oss till Lanarka Mall. Vi bestämde det med honom igår. Vi sa det att vi ville dit. Han bara, jag löser. Älskar George. Ja. Och nu så ska vi fixa oss. Men alltså så här, jag har haft alltså väldans magproblem. Ni vet ju att jag har ju problem med mag och gluten och så. Jag äter ju inte gluten. Men grejen är att jag tar ju magtabletter varje dag. Och jag har ju glömt att ta med mig dem. Och det har ju gjort att min mage egentligen har verkligen stannat upp. Alltså, så det är inte jättekul. Typiskt att jag glömde mina piller. Men jag kämpar. Och jag måste verkligen köpa en bok. Jag hoppas att det finns någon typ av bokaffär eller någonting. För att jag har läst ut min bok. Errands with Us. Alltså den var så bra. Jag har sett att det finns en uppföljare. Så den vill jag läsa någon gång. Men jag vet inte om man kommer hitta den här. Men alltså jag vill i alla fall hitta en ny bok. Jag ska läsa. Så där, nu har vi fixat oss. Och nu ska vi be oss in till malen. Jag är så taggad. Och jag har på mig den här klänningen. Som jag snod av Ofelia. Så söt. Ja, det ska bli kul att kolla i lite butiker. Klockan blivit 9:50. Vi kom precis hem från restaurangen. Vi gick och käkade på samma restaurang vi var på igår. Ni har ju inte sett det kanske. Men ja, han som äger sig är lite jättetrevlig. Han bjöd på en drink innan vi skulle gå. Det var jättestelt. Och sen så sa han att han ville ta drinkar med oss en kväll. Det var ju mindre trevligt kanske. Det lär det ju inte bli. Men han är i alla fall jättesnäll. Så det var ju trevligt. Och ja, vi var ju på den här malen innan då. Och det var faktiskt väldigt nice att gå runt där och så. Det var kul. Jag köpte, alltså inte många grejer till mig. Utan jag köpte lite presenter och så till folk där hemma. För it's my love language. Typ. Men jag tänker att jag kan visa er lite av de sakerna jag köpte till mig. Tänkte jag kunde vara lite kul. Sen så får jag väl kanske göra någon sån här superhaul eller någonting. För att jag har ju ändå köpt lite grejer. Här har vi från Stradivarius.
Den här är typ så här skims liknande tröjan. Alltså den är skitnice. Nu syns det kanske inte. Det är inte jättebra ljus. Ja, ingen av lamporna funkar ju heller. Vad bra. Också på Stradivarius. Jag var inne där två gånger. Då köpte jag ett par. Alltså jag tror, jag vet inte om det är träningstights. Men det är i alla fall ett par tights. jag tror att de är. Alltså antingen bara hemma eller träning. Jag kommer ha dem till träning. För de är den här jättefina klarblåa liksom färgen. Jag ville ta ett par sådana. Och de är jättemjuka och sköna. Så de tänkte jag ha till gymmet. Mm. Very nice. Också där så köpte jag en parfym som jag luktade på för några dagar sedan. Och det är Origin Fruity. Den luktade jättegott och den kostade bara 100 kronor. Så att jag köpte den. Jag får ta spraya lite nu då. För de hade inte testat nu i affären så jag bara köpte den. För jag mindes den som god. Ja, den luktade gott. Och sen ska vi se, så köpte jag en grej som jag vill ha väldigt länge. Och det är en topptröja, vad säger man, från Intimissimi. Som är deras, jag vet inte om det står, men deras sådana här supertunna, jag tror att det är kashmir. Alltså den är helt magisk. Det är i alla fall deras sån här som är ett tunt material som är hur mjukt som helst. Alltså jag är kär i den. Och så har jag valt den här typen av krage eller vad man säger. Vill du, vet du vad ditt bästa köp är idag? Idag? Ja. Jag köpte ju bara två grejer för mig. Ja. Vad är ditt bästa köp av det då? Skulle nog säga den här tröjan. Ja, för det är samma som jag köpte i vit. Det ser ut som Skims. Alltså den är skitsnygg. Nu syns ju inte det här ljuset. Nej. Men alltså materialet, att det är lite så här textur. Alltså wow, sitter som en smäck. Och det var ju billigt också, kostade typ 120 typ. Ja, very nice. Och nu så blir det att ta bort smink och sånt. Så ska vi kolla på damer. Vi kämpar på med serien. Den är sjuk. Alltså man klarar inte av mer än ett avsnitt per dag. Det är väldigt mycket så att säga. Men det är så det ska vi göra nu. Vi har precis sett avsnitt 6 som handlar om allt med Tony, Tony offret. Alltså helt sjukt verkligen. Och alltså det är verkligen så att man klarar typ inte av att kolla på mer än ett avsnitt per kväll, för att det är så mycket, det är så djupt, det är så mörkt. Alltså men typ det här, här hade han liksom en vän och han bara kastade bort det. Men det är en väldigt bra serie att se. Det är väldigt, vad säger man, lärorikt att kolla på. Ja, det är sjukt bara. Riktigt sjukt. Tänk att den här människan har verkligen gått på vår jord. Ja, nej. Men jag tänkte avsluta den här videon nu. Och tyckte ni om den, ta supergärna och tryck en tummen upp. Ja, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!